Du sa något där, Glenn, va? Vadå? Ja. Hade jag ju aldrig gjort heller, eller vadå? Jo, men när jag frågade så sa han någonting, så klippte jag in ner och sen över till mig när jag säger något nu. Vad sa jag då? Jag bara klipper in dig när du inte säger något. Okej. Det kan bli det bästa jag har. Ska jag säga något? Jag vill inte komma på vad jag ska säga, utan du säger det istället. Ja, det kan jag säga. Ja.